Uppdrag till hakan. Tänk på att ha händerna ungefär axelbrett. Ända upp. Moment nummer 2. Dra från golv hela vägen. Tänk på att ta stången så nära kroppen som möjligt. Full sträckning. Moment 3. Benböj med push. Tänk på djupa, kontrollerade benböj. Moment 4. Utfall olika håll. Även kallad klocka. Rakt fram, snett åt sidan, rakt åt sidan, snett bakåt och rakt bakåt. Bra gjort. Sista är stående rodd. Lätt böjda ben, blicken framåt. Frivändning från hängande. Stång just ovanför knäna. Tryck ifrån. Gör ett kraftfullt upphopp. Stång så nära kroppen som möjligt. Fram med armbågarna. Bra Lars. Explosiva upphopp på bänk. Alternativ plint. Djup sitt. Explosivt upphopp, samtidigt pressa upp pantlarna på rak arm. Snera sit-ups med hantlar. Gå upp diagonalt med hanteln, stöd på armbågen. Plankan, 8 olika moment. 20 sekunder på varje moment. Börja stående. Arm framåt. Andra armen framåt. Bakre ben. Nästa ben. Diagonalt. Diagonalt. Viktigt att hålla stabiliteten. Höften rak och tillbaka till utgångsläget. Handledsövning. Om en fattning. Jobba med stången upp och ner. Variera och kör för underarmarna. Rör upp och ner. Finns även att träna vridning i underarmarna.